Ja, välkomna till ett avsnitt. Idag så är vi tillbaka på Björksund och Hånö. För mig så är det här andra gången som jag är här. Och förra gången hade vi väldigt otur med vädret om man får säga så. Det regnade. Men vi hade otroligt bra jaktlycka. Vi står så att vi har skog bakom oss och sen åker rakt framför oss. Och det är framför oss som drevet kommer. Idag skjuter vi rådjur. Det är kid och det är get. Jag tror vi sparar bockarna. Det var tillåtet att skjuta små bockar men det är lika bra att släppa dem. Vi skjuter dov, kalv och spets och även hind. Helst smaldjur och då ska de gärna komma mer än en. Men först och främst kalv och spets. Mufflon, då är det lamm och det är tacka. Och sen väldigt små baggar, lovliga. Och på vildsvin skjuter vi allting jägarmässigt. Och självklart ingen förande sugga eller dragen sugga. Och kron, då är det hind och det är kalv. Så lite beroende på vart vi är, om vi är på Hånö eller Björksund, så är det upp till 6 taggar på handjuren, men främst hind och kalv på kron. Och nu börjar låta i skogen överallt. Bra hundjobb och enligt hundförarna så är det mycket vilt på benen. Och sen här då när det är några minusgrader så blir oftast viltet lite lättare på benen. Står inte och trycker lika mycket. Så det är bra. Det var upptag precis framför oss. Men det går norrut, alltså till vänster om oss. Mufflon. Passerar E9. Och nu hade passgrannen där borta ett mufflon på sig. Det var jättelångt håll, jag vet inte vad det var, men det var inget handjur som vi kunde se härifrån i alla fall. Nu kommer dov längre bort där också. Såna här dagar när det är fruset och det är fruset i backen och det har varit det länge tid. Även om det har varit plusgrader idag så kan det vara fruset i backen. Så är det jätteviktigt att tänka på kulan. Vart den tar vägen efter att den har träffat djuret. Så det är jätteviktigt med bra kulfång. Och i det här fallet, nu står vi lite högre. Vi åker nedanför oss, men det är bra att släppa in viltet ganska tätt inpå så man får kulan att gå så snabbt som möjligt ner i backen.
vi se om det smäller inte borta nu då. Då är den här såten bruten och vi såg ett rådjur precis här i pass. Stod och kollade på oss. Annars har vi sett lite djur på långt håll. Men det är också allt för oss. Dags för så 2. Jag fått i oss lite kaffe och bulle och stå och köta lite skit med de andra gubbarna. Nu har vi fått ett pass precis vid vägen. Vi står högt i torn. Vi har en hästgård precis till höger om oss här. Och sen fortsätter passlinan längs med vägen bortåt. Så vi skjuter med bra kulfång framåt och sen bakåt. Och drevet kommer komma rakt framifrån här. Så vi kör på. Vi har precis ställt ut och en passgranne längre bort. Han skjuter på någonting. Jag har ännu inte hört vad det är för något. Vi får se. Bakom. Jag kommer inte ihåg bakom. Det vart vi lite lurade. Det kom 5 stycken dov bakifrån. De ställde upp sig jättefint men rakt mot hästgården. Men de gick in i såten så vi får se om det är någon annan som får det passa. Här på Hånö och Björksund så har de en väldigt kompetent viltpatrull. Och idag har vi valt att underlätta deras arbete lite grann. Så att därför så har vi faktiskt tagit med en fyrhjuling från Segway som är en av våra samarbetspartner. Så idag ska de ha den för att få fram viltet och kunna få med sig det hem till slaktboden. Jag vet ju själv hur mycket man har nytta av en fyrhjuling. Jag bor själv på en gård och det är ett fantastiskt redskap för att dra fram vilt eller när man har fällt några träd eller vad det nu kan vara. De säger att man inte ska pissa pass för att man har förstört allting. Det har jag gjort i alla mina år. Det har gått ändå. Sen om det är ett finande koncept att pissa pass. Nej, det kanske inte är, men det kan inte förstöra så mycket. En ensam dåvind. Stod och väntade för att det skulle komma en kalv, men det gjorde det inte, utan den var helt ensam. Och vi skjuter inga ensamma hondjur idag, utan dov. Så att det är bara att lyfta vatten. Det är fina djur. Ja, nu har det varit ganska lugnt den här såten. Vi har haft några viltpass, absolut. Så inte för det, men generellt så brukar den här såten innehålla lite mer vilt än så här. Och väderförhållandena är optimala för viltet. Det är lite
frusit i backen och viltet blir ganska lätta. De står inte och trycker. Så att, märkligt. Men så är det. Vill du ta jägarexamen och bli en del av Jägarsverige? Numera så erbjuder Jakt är jakt kompletta jägarexamensutbildningar tillsammans med jaktskolan här på Varpsund Home of Shooting. Jägarexamensutbildningen består av en gedigen teoriutbildning följd av en komplett skjutskola. Du skjuter och tränar tills att du känner dig redo. Välkomna till Jägarsverige! Då har vi fått lunch i magen och jäkligt gott som vanligt. Så nu ska vi köra ytterligare såt och på väg ut hit så såg vi en hel del då. 2 grupper. Så att ja, hoppas att de kommer hit. Men ja, ska vi ladda bussen för hundförarna har gått igång. Och för er som undrar så använder jag mig av Sacos Super Hammerhead. Det är en kul jag har kört i många år och tycker det funkar skitbra. Vårt pass är ungefär 100-150 meter från sjökanten. Här vid sidan om så har vi ett jättestort berg och bra med viltstiga precis nedanför berget. Så det här känns bra. Sen har vi 2 passgrannar ner mot sjösidan. Men jag fick välja pass och jag valde det här. Så att vi får se om jag är rätt eller inte. Drevet kommer komma rakt framifrån. Och vegetationen är inte jättelångt borta. Så när viltet väl är framme så är det väldigt stor risk att de ser oss. Så då får vi ta snabba beslut. Jag kan nog gå fort. Här ser vi väldigt tydligt på hur många vilt jobbar när de vet att det är skyttar utställda och när de har hundar efter sig. De söker sig mot högre höjder för att kunna ha koll på läget mycket lättare. Och så var det i det här fallet. Det kom hind och kalv. Och de höll att gå upp på höjden innan de kom fram till oss. Kalven var skjuten där uppe av passgrannen och hinden stod och kollade läget. Och sen sprang ner och från hundarna. Så att, det är fascinerande, men smart. Så får man ett sånt här pass som vi har med höga höjder runt om oss så är det bra att hålla utkik för dem. Kan ofta tassa runt uppe så man är beredd om de kommer ner. Så ja, det var bra fart på hinden som kom. Ett nytt gäng med dåver valde att gå på höjden till passgrannen och han sköt ytterligare en dåvkalv. Och 2 hindar gick ur såten. Nu smäller det runt om också så att ja, det händer en del. Kul! Kul när det är bra fart och kul när det är bra hundjobb. Sen är det upp till oss skyttar att förvalta lägena som vi får.
plötsligt hände det. Det var precis som jag sa att vi var väldigt nära. 2 hundar rev i och vi hörde att det brakade till rejält. Och ut kom ett ensamt djur. Tycker att det är en galt, men jag vill vara 100% säker. Den stannar upp bara en 10-11 meter från oss bakom en gran. Och jag tror att jag ska kasta, men jag gör inte det. Jag fortsätter förbi och kan dra ett väldigt säkert skott. Och det går bra. Så en fin galt. Jättekul. Sista såten för idag. Jag är nu bruten. Det här passet var ju faktiskt mycket mer händelserikt. Och jag fick avsluta med en fin galt. Superkul. Allt är roligt och nu var det väldigt nära, men det gick bra. Så vi går fram och kikar på galten och sen blir det nog en viltparad, skulle jag tro, när vi samlas allihopa.